I Sverige har vi under de senaste åren haft mycket funderingar omkring hur det är med den psykiska hälsan hos barn och ungdomar. Och särskilt bekymmersam verkar det vara i slutet på högstadiet. Och man kan ju undra varför det är så. Högstadietiden sammanfaller med puberteten och allt vad det innebär. Men det sammanfaller också med en tid där barnen byter skolsituation. De börjar på nya skolor, får nya lärare och träffar nya kompisar. De blir också utsatt för en annan typ av pedagogik och har ökade krav på kunskapsinhämtning och på prestationer. Och hur upplever barnen det? Och vad spelar det i sin tur för roll för deras psykiska hälsa? Det vet vi faktiskt inte i dagsläget, men det är det vi tänker undersöka i vårt projekt. Och därigenom hoppas vi att få ökade redskaper när det gäller att förebygga psykisk ohälsa hos barn. För visst vill vi att våra barn ska må så bra som möjligt.